solen skiner och det är helt väder. Så att jag har stått att moppar här och så att nu ska jag ut och spela lite så då, så att det ska vara lite musik och hållning, så att vi syns åt igen. Hej hej. Lastbakelse, Svend pappa. Så är det fint väder och pluskare. Jag har haft musik från träden här idag och kulturcafé. Det är lite lurigt på vissa ställen där det är skuggat, till exempel borta huset nu, till exempel i vägen där då, där det är lite isigt, och på sådana ställen där det är skuggigt och så, men annars är det ett par som får ta det väldigt försiktigt. Jag brukar köra så att jag fötterna i bilskåp här när jag åker då, så att jag har kört omkull en gång redan här borta vid bion. Det var 2019 då, jag tror det var 9 november. Jag slog ner vänsterknät där och vänsteraxeln, så gjorde ganska ont några veckor, så att med, för att ja, men så att jag tänkte skulle ta, jag är här och här, utanför skolan här faktiskt, Ställdalsskolan. Den är jättepropig och fin byggnad och stor och fin där, men jättestor, så att jag har inte varit in där ännu faktiskt och sett hur det ser ut faktiskt. Jag har bara sett någon som har tagit kort in där liksom. Det är väldigt snyggt gjort allt upp här liksom, en stor och rejäl skola. Så att det skulle vara kul. Och där borta är musikskolan nu då, där, så att jag har haft musiklektioner och så här. Så att jag hoppas att jag får det igen så där, så att det är väldigt värdefullt faktiskt. Man känner sådär, så att jag lär ju aldrig bli fullärd, om man säger så. Det finns alltid någonting att lära sig. Musiken är oändlig. Så att det är bara en liten klick som man får ta del av i musikens värld. Det är det som kan sådär, så att det finns så otroligt mycket musik. Alltså, så det är ofattbart mycket sådär. Men det är kul med musik, så att jag har gjort lite egna låtar idag då, sådana här fantasi-improvisationer som man ska kalla någonting med op, någonting sånt där då, så ska det vara några texter också då, så att så då kombinerar det, och Yamaha C605 elektron där med stråkor då, med vänsterhanden på övermanualen, där man har sustain på de stråkarna, sådana här efterklang, och sen så spelar man på flyglar med högerhanden. Jag körde två stycken olika där samtidigt då, så att det blev lite specialare, och en sån där fix idé jag fick då, så att det blev kul. Hitta på lite ägg sådär. Så att jag ska ta och passa på att åka lite vända till. Alltså, rider på den här. Biljard skulle jag vilja spela igen. Det var sådana kul. Alltså, sådana där. Och nu åter den. Så att jag längtar efter biljard bland annat. Spela lite botennis och ja, kanske lite sådär. Jag kör ju liksom då på amatörnivå i högsta grad. Så att, men om det finns någon som är intresserad av att vilja spotta lite grann och sådär, så får de jättegärna höra sig på mig.
till mig då. Mitt telefonnummer, men ni hittar ju mig, ni som bor här i byn då. Så att jag tycker om sånt där med, ja, exempelvis botennis, lite tennis, och jag har även badmintongrejer. Ja, det där med lite, ja, typ fotboll, boll och mycket annat då. Så att det är något som intresserar mig lite sådär, spottande, så hör jag sig då. Man kan ju vara med lite roliga spel och sånt där, och annat, som liksom, hitta på några aktiviteter och sådär. Jag pratar med henne redan nu då, för det var en förfrågning om något, att göra någonting, lite andra också inslag på YouTube och sådär då. Så att jag kommer inte ihåg vad det hette där nu då, men det är typ sådär, liksom, man kan vara flera då, och så gör man sådana tävlingsmågänger då liksom, eller något annat sådär. Det kan vara vad som helst, det kan vara kurragömma, det kan vara när man ska skjuta med tennismål med ishockeyklubbar mot mål då. Man tävlar då liksom, och kan vara kasta pil och skjuta pilbåge mot tavla och så vidare. Så att det finns alla möjliga varianter då, så att det är kul. Så att det är lite idéer som finns på G nu då, så att måste ju hitta på någonting så det blir lite liksom mera. Det var en som var på Facebook, eller det där på YouTube då, som skrev in då. Sen är en annan grej på YouTube också, där var någon sån där, de skrev någonting som har med rättighet att göra då, så att jag tror det var minst ett hundratal videos då som jag fick lov, eller jag tog bort dem i ordet, så att jag var lika bra tog bort alltihopa då, så att men jag är glad som att jag har någon som jag har nu då, så att jag försöker alltid att hålla 80 ton och sådär, och så är viktigt då, så att jag hoppas att annars får man kanske en nyp i rumpan bara. Men det är bäst att vara 80 sådär, jag har sett väldigt, väldigt mycket olika videos, och jag tycker det är spännande att ta del av många videos sådär. Så att det finns mycket roligt att se, nu ska vi se, nu ska jag ta och ut på lite exatör nu, tänkte jag då, ska ta och fortsätta dit, och tänkte jag förbi kyrkan där. Här kyrkan har jag haft kyrkolektioner förut. Jag tror jag har sagt att de går för att spela på stora kyrkor. Jag ska få komma dit snart igen här då, så att det, och testa lite mer. Så att det, där var jag en gång när vi hade sådana musik i sommarkväll då, där vi spelade på läktaren då, så då fick jag en fix idé. Så då sa jag så här, för jag spelade ju keyboard då. Det hade en Technics KN3000 där på läktaren då liksom, och sen spelade den andra rockspelare och jätteduktig spelare. Och jag ska inte nämna några namn eller sådär, men i alla fall så fick jag fixa det då. Så jag sa så att kan vi inte dra fram cembalon då? Så att då gjorde vi det, den ganska lagom stor sådär, så att det är lätt att bära fram. Så sa jag så att om jag kompar där då på den, och så kan inte du spela med Lind, så gjorde vi så. Så körde vi med Single Ace då, så det var ett cembalo och dragspel då. Som duett då liksom, var lite ovanligt. Jag har aldrig hört den kombinationen förut, någon annan som har gjort dem. Så att om det är någon som hör detta nu på, som hör detta längre ifrån, så kan de ju liksom, ja, kanske andra vill göra den också, den kombinationen. Så att man vet aldrig, så att det får man se. Men då ska jag ta vidare här lite grann, så att det är en sån reflex där. En busta som blänker fint i solskenet, så den blänker på den. Ja, jag ska ta åka lite till då. Ha det bäst att vara rädd om. Hej hej! Just det, jag glömde en sak här. Jag flyttade på en grej där, så att det skulle vara... Det ser ut som ett isjätte där. Väldigt ovanligt. Innan det smälte bort, så att... Det var kul. Denna. Naturens under. Den startar boppen. Jo, den där gränsen säger det, den som står utanför skolan där, den där ser nästan ut som ett jätte, den där. Det är nästan för, så det är lite speciellt att se skuggan där också då. Den där lyser orange och fint när det blir mörkt ute. Den är jättecool den där, tycker jag. Jag vet inte vad det ska vara för något, men jag förmodar. Jag tycker det ser ut som ett, ungefär som ett jätte ungefär då. Så jag tycker det är häftigt, den där lyser orange där, när det blir lite mörkare på kvällen och sådär. Så att, ja, men ha det bäst allihopa. Hej hej! Ha det bäst, ha det bäst, ha det bäst. Men verkligen solen nu, hur fint solen skiner. Otroligt fint solsken. Verkligen kanon alltså. Ja, det piggar upp faktiskt med solsken. Kul. Ja, men då ska jag ta åka dit där de bilarna åker åt det hållet, tänkte jag. Vi ska åka ner så, sen till höger åt där vid Dinex där, och sen industriområdet till bortom. Det är kul, så att yes, ha det bara, nej, jag fixar det här. Stanna till vid
kyrkan här nu. Och tappen och sen när jag närmar sig halv, ska se om, det, om klockan slår här nu när jag slår halv. Om det kommer ett plingplong på torret här. Om klockan ska jag. Yes. Här är bäst. Här ska jag då svänga det. Nu är vid index här då, så jag var bara till kyrkan innan då, så ska jag åka ner den. Vi kan se om jag skulle behöva tanken nu, säger vi, då får jag betala. Jag säger, nu har jag ingen dieselbil, jag hade det förut. Jag tankar 98, jag vet inte vad jag ligger på. Jag ligger där runt 23, 24, 25 kronor. 95 och 12 ligger på 23 och 19 och diesel 28, 0 för nu då. Så att, jag vet inte vad 98 ligger på, men det ligger nog lite mer än kanske 25 eller sånt där, gissar på. Får vi se när jag ska tanka. Men nu har jag ganska mycket bensin här, så det är väldigt ekonomiskt att åka moppe faktiskt. Tycker det är kul att köra moped. Skönt också i frisk luften. Jag kan säga så här, de åtta åren som jag har kört den här mopeden nu, så har inte jag haft en enda snuva faktiskt. Så att det är otroligt. Men då ska vi vidare här till nere och ta, så att ha det bra. Yes, jag har svängt av där uppe, var Dinex. Nu har jag svängt av här då, så att man ser solen, så att här brukar jag också åka den här vägen. Men det är lite mer, ja det går att åka där visserligen. Jag ska ner här tänkte jag då, så att jag åkte ju nyss här hamndagen, så åkte jag ju rätt fram där liksom, sen över bron, Västingbron där, sen vänster, sen runt där liksom den här parkeringen där, mot den där med älven, så att så det var ju väldigt fint att se där, så att men det tar lite tag innan det har smält alltihop och sådär. Men det är på väg i alla fall. Så att nu ska jag åka ner, så åker jag vänster där nere, den där vägen som kommer ner där då. Man ser liksom ser där borta. Så då kommer jag åka förbi där de brukar spela fotboll och sådär. Så att fotboll tycker jag också är kul, så att det skulle jag vilja testa lite grann. Men jag kan ju inte springa så mycket som jag har bandage om mina fötter på grund av fotsår. Så kan inte jag springa som jag gjorde förr. Men jag har sådana ortopediska skor som jag ska kunna få plats med. De är lite större med bindorna och sådär. Så att, men man kan ju köra lite i alla fall, så att jag får köra så långt, men så långt jag klarar då. Så att sen jag känner hej hej. Det är kul att heja på folk här som har lite åker. Men då så, men ha det bäst. Hej hej.